Det är nyheter, nu ska vi kalla det här. Hon är om att vi har det. Det är sådana här boende experiment med du balluna. Samma experiment just. I måns är det balluna. Njonen är flygna. Det är för att vi har skrivit på mokon. Det är för att vi har mors med ogi. Det är för att vi har skrivit. Det är nu dyrande. Så så nu ska jag skriva det. Så ska jag skriva om det i kursprogrammet. Jag vet inte hur jag ska göra det, men